Tjena, SM 3, LVB, ja, hej. I bilen just nu. Jag ska återgå till och visa hur det var alldeles nyss här. Men det var det här. Så här ser det ut ute. Vi har faktiskt varit och grillat det så här. Vi ska se. Just nu kört lite på 17 meter. Vi ska se här. Jag har LXI, MSA och bakanför mig som jag inte ser har jag UMW. Så jag vet gäng som har varit här en sväng och fått en frukostlunch i alla fall. Och det var lite skönt att komma tillbaka till bilen där man kunde få lite värme och köra lite radio. Så att vi kollar hur vi har haft det. Ett flygplan i molnen, eller det man vi ser inte, men oj, det låter inget vidare. Men du vet, ovanför molnen kanske solen lyser. Ja, det kan ju vara så. Det brukar ju, det tenderar ju att vara på det viset. Ja, Kampfrösön i alla fall, vilket som ja. Är vi på. Här har vi eld. Ja, istället för att åka med dem som kallar, när jag har fått Östberget så skrev jag Frösetoppen. Det var inte, nej det heter Kampfrösön, försök inte här. Vi tar det här igen. Jag gick inte så bra det där. Kampfrösön. Här har vi Mårten och Kalle som drar en dipol. Och det är... We're dying, kind of. Ja, Kalle verkar sjunka ner till midjan i snöhögarna. Han sjunker ner till hakan, får jag säga det då? Ja. Så kan jag modifiera filmen så han verkligen sjunker ner till hakan. Eller, nej, det får jag inte göra, man får inte fuska här. Hur var det där med? Sen har vi en eld här, riktigt nice. Nice, jag glömde ta med min ved. Men vi har ved, vi ska inte göra några stora. Mårten har sin lite fika här. Jag har inte tagit fram någon fika. Går det bra, ska jag dra? Så att ja, och så här ser det ut. Det regnar, det blåser lite. Det är dimma. Riktigt riktigt bra radioväder. Ja, det var mycket contest på alla kanaler så att det blir väl inte mycket mer just nu faktiskt. Och sen har vi kört lite. Jag trodde det skulle komma upp här. Jag fick just en position ifrån MSA här. Nej, ja, det var där strax. Jag har kört lite digitalt också här. Kört. Det är digitalt här också, DV-mod på 375. Så. Ja, jag börjar bli inimmad. Jag ska gå ut i, och det är jättemycket dimma här. Kampfrösen. Jag har varit både här och där, och här ska jag ta ner min antenna. Det får vara nog för idag. Oj, det småsnöar, regnar, jättedimma. Snart ser man bara några bilar framför sig här tror jag. Jag ska ta och be mig hemöver så... Oj! Jäklars! Tack för att ni kikade in! Men jag tror jag ger mig. Jag vill inte vara ute i det här. Så jag ska ta... jag ska ta ner antennen. Ska jag ta ner och sen ska jag åka hem. Så. 73. Jag ska
Okay, on to Lima, Italy, which had mom, had gold, and, you know, Georgia, Roger.